12:50 8, så har vi löst ekvationerna. Vi adar. Svart, det går bra också. 6 genom x. Subtraher med 5 är lika med x. Mgn är x, så jag multiplicerar både led med x. Där jag 6 multiplicerar med x genom x. Subtraher med 5x är lika med x upphöjt till 2. Den här blir 1, så har vi 6 subtraher med 5x är lika med x upphöjt till 2. Om vi subtraher båda led med 6. 6 där. Addera med 5x. Addera med 5x där. Så den här blir 0. Den här blir 0. Så jag har, om jag byter platsen bara, så har jag x upphöjt till 2. Addera med 5x. Subtraher med 6. Är lika med 0. Så jag ser nu att min x ska det vara. Jag kan faktorisera den här, men jag tror ni har inte gått igenom faktorisering med undergradsfunktion, så det här ska vara positiv 6 och negativ 1. Så min x är där med 6 och sen x är där med 1 är lika med 0. Därför jag får 6 minus 1 är 5, som ni ser där. Så jag, om jag ska göra den här med PQ-formel, så har jag negativ 6 och 1. Så ska vi se om det blir x är lika med pi som är 5 delat på 2 eller genom 2 plus minus. Så har vi 5 genom 2 och upphöjt till 2, så tar det här med negativ 6. Så har vi negativ 5 genom 2 och där subtraherar med, vi har 25 fjärdedelar, addera med 6. Om vi förlängde med 4, förlängde med 4, så har vi negativ 5 halv, eller genom 2. Vad blir det? 24 och 25, det är 49 genom 4. Så har vi 5 halv. Addera med, subtraherar med 7 halv. Så har vi x sub 1 här nu. Skriver jag där uppe. Vi har negativ 5 addera med 7 genom 2. Så har jag 1. Så som jag sa, 1 blir det första. Och den nästa blir det negativ 6. Så har vi genom 5, negativ 5, så tar jag med 7, genom 2 är lika med. Negativ 12 dividerar med 2 är negativ 6. Här är det. Och så har vi fått det. Men vi måste testa om det är sant, dessa rötter är sant. Så har vi 6, när x är lika med 1, så har vi x genom 1, så tar jag med 5. Skriver vi med 1. Så har vi 6 genom, subtraher med 5 är lika med 1. 1 är lika med 1. Jo, det funkar. X är lika med negativ 6. Ska vi titta också om det funkar. Så 6 dividerat med negativ 6. Subtraher med 5 är lika med negativ 6. Den här blir negativ 1 minus 5 är lika med negativ 6. Negativ 6 är lika med negativ 6. Det är sant. Så vi fick x-värde då. 2x-värde. Ska vi titta på b? Vi måste bara höja den här. Så, b. I. Så tar jag med 3 genom i. Så tar jag med i. Addera med 2 genom 4. Är lika med 0. Och mgn på den är 4i. Så jag multiplicerar båda led med 4i. Alla termer. Så har jag 4i. Multiplicerar med i. Subtraher med 3 genom i. Sen vi har 4i. Subtraher med i. Addera med 2. Genom 4. Är lika med 0. Den här blir 1. Så, och sen multiplicerar jag in. Så vi har 4i. Subtraher med 12.
Den här blir 1, så har jag negativ i. Så negativ i upphöjt till 2, alltså negativ i multiplicerar med i. Sen vi har negativ i multiplicerar med 2 är negativ 2i. Det är lika med 0. Så har vi. Vad blir det nu? Negativ i upphöjt till 2. Addera med 2i. Subtrahera med 12 är lika med 0. Den här blir negativ i. Så jag ordnade bara 4 subtrahera med 2i är positiv 2i. Subtrahera med 12 är lika med 0. Jag vill inte ha negativ. Så multiplicerar jag båda led igen med negativ 1. Så har jag i upphöjt till 2, subtraherar med 2i, adderar med 12. Vad blir det? 4 och 3, nej, det går inte. Vi får se. Jag kan inte se, är lika med 0 nu. Vilken formel använder vi? Så har vi i är lika med, det är negativ, negativ 2 genom 2. Addera med, subtraher med, negativ 2 genom 2. Upphöjt till 2, subtraher med 12. Har jag gjort fel här? Men säger den här nu att jag har ingen i. Det är imaginär, därför det här blir negativ. Så jag har bara imaginära, så det går inte att lösa. Det finns inga reella lösningar. Ska vi se vad säger facitet. Och som jag har berättat, jag tittade på facitet, det står också att det finns inga reella lösningar. Därför den här blir imaginärt, så blir det komplexa tal istället. Så skriver vi där i svar. Ekvationen. Saknar reella lösningar. Ningar. Det finns lösning, men det är komplexa tal. Just nu rör inte komplexa tal just nu. Den här blir negativ. Negativ 11 blir det. Det är därför.